Under de sista veckorna i februari och första i mars gick saneringsarbetet mitt i hjärtat av Alingsås in i det mest intensiva skedet. Åvattnet skärmades av från föroreningarna med en spont, en stålbarriär i Lillån. Och schaktarbetena började på de mest förorenade områdena, i synnerhet där kära samlats upp från den gamla gastillverkningen här i kvarteret Ljuset. Ja, det är ju kära lösform kan man säga, det är det som är det svåraste. Och sen problemet med grundvattnet. Det är egentligen de två sakerna som är de svåra. Saneringsarbetet löper annars på som planerat och även om det inte dykt upp några stora överraskningar så finns alltid den risken så länge inte alla föroreningar är borttagna. Ett problem som i och för sig var förutsett är att det finns en massa kablar i marken eftersom tomten ligger mitt i Alingsås och dessutom finns ju Alingsås Energi alldeles intill. Det är gamla fjärrvärmeledningar och som vi ska sanera runt omkring. Vi har en stor spillvattenledning som går genom hela området som ska flyttas till det vi har sanerat samt så ska vi riva den ledningen sedan. Och just sådana här problem ser man inte allt. När man gör den här undersökningen från början så ser man inte de här problemen som kan bli. En dryg fjärdedel, 25%, är sanerat. Det hela började under juluppehållet vid Gasverksbron. Anledningen till det var hänsyn till allmänheten så att saneringen där var klar och bron kunde vara tillgänglig när skolan och arbetsplatserna öppnade sina portar igen efter nyår. Alla hus som stod på området har rivits ner, förutom det så kallade pumphuset strax intill Gasverksbron och det anses vara värt att bevara. Det är mycket noga med att mäta in höjderna i området så att man gräver till rätt djup eftersom förundersökningarna visat på vilken nivå föroreningarna ligger. Men som djupast grävs det ner till det som motsvarar Lillåns botten. Det görs också kontinuerlig provtagning dels på jorden i de olika schakterna, dels i vattnet. Jordproverna tas i väggar och i botten av groparna för att kontrollera att man nått gränsen för föroreningarna så att man är säker på att få bort allt det värsta. Proverna skickas sedan till ett laboratorium för analys. Samtidigt gör entreprenören Peabs miljökontrollant provtagningar på vattnet som släpps ut i ån. 30 sekunder eller 60 behöver vi sätta det på. Det genomförs också miljöronder varje dag för att se till att allt arbete sköts på ett miljöriktigt sätt. Då kontrolleras grumling och eventuellt oljeskimmer i vattnet. Lastbilarna inspekteras också och hjulen tvättas av vid behov för att inte föroreningarna ska spridas utanför området. Är det bra tillgång till en stöveltvätt ifall vi kommer i kontakt med oljor och sånt som vi får på stövlarna. Så att innan vi går in och i vårt omklädningsrum eller fikarum så har vi möjlighet att göra oss rena. Så funkar den, så blir det rent. Grundvattnet sänks i området för att jordmassorna ska vara så torra som möjligt när de forslas bort. Vattnet som pumpas bort har behandlats i en reningsanläggning innan det släpps tillbaka ut i Lillån. Där har vi vår wellpoint-anläggning som vi använder till för att sänka grundvattnet. Och det går till så då att det är rör nerborrade i marken. De här är ungefär 4 meter djupa. Och vattnet då sugs upp ur röret med hjälp av en vakuumpump. Och sen då så transporteras till den här stålröret bort då till pumpen. Sen kommer vi in i själva reningsanläggningen. Nu får vi krypa in här. Ja,
Nu är vi inne i slutfasen av behandlingen av vattnet för att det ska kunna gå ut i rena tillstånd i ånen. Och då har vi de här två kolonnerna här. Som den första här är ett sandfilter som sedimenterar, tar bort det sista sedimentet. Sen nästa kolonn är ett kolfilter som tar hand om eventuella oljerester. Och efter det då så rinner det ut i Lillån här och då är vattnet renat. Saneringen beräknas pågå till mitten av sommaren 2011.